att grönsaken här, den här grönsaken, den går inte ens att äta. Det är någon specialare. Och sen har vi 2 tomater. Fiskar i hamnen. Jag är ute på den här piren igen, långt ut. Och lite djupare här, det är ganska grunt inne vid stranden i stan. Så. Här är det några meter djupt. Men det är intressant här, det är bara små fiskar, inte sett några större fiskar. Ja, kanske befinner sig någon annanstans, men här är det i alla fall gott på en småfisk. Nu är vi vid piren, typ jag skulle bada lite här. Det ser mysigt ut. Jag ska filma lite under vattnet också. Se hur det ser ut med pålverket underifrån. Så nu dyker jag i. Rätt bra vågor. Vi får se hur det ser ut under. Det är bra vågor. Jag hänger här för att jag kommer upp. Det är lite speciell miljö. Jag vet inte om jag ska få åka lite stenar och grejer här. Spelar upp på båda och hålla i. Det ska nog gå bra. Det ser jäkla skönt i vatten. Grymt skönt i vatten. Ja, det är inte bara solsken, det är lite blixtar och lite regn också. Det är spännande. Kommer en liten åskknall alldeles strax här. Det var en rätt fin blixt. Där kom det. Spännande väder. Ja. Jag ser på bra här nu. Oj, det var rejält smäll. Så härligt att de eldar med ved här i mitt i stan. Och här har vi ett gäng som har verkligen laddat upp inför jag troligen svalare vintern här nere. Det är ett skåp. Vi får det inte. Det är en massa småfisk här.